Vad händer då? Jag ringer polisen. Vi spårar pengarna. Titta en stund! Välkommen. Vad är tavlan? Kolla dem om den var tillräckligt stor för skolans projekt. Bibliotekarien, vad gjorde du i museet? Jag kollade på statyn. Pelle, vad gjorde du i museet? Jag gick bara runt. Men skolan hade inget projekt. Men varför? För skolan har dåligt med pengar. Tack, här är hittelönen. Och nu behöver jag hitta ut någon som kan vara min slav. Nu ska du gå och göra mat till mig. Okej, jag ska göra det. Nu ska du få för... Nej, det tillåter inte jag. Shit.